Hej Spanien just nu. Idag är det måndag den 25 maj när vi har kommit in i den 72 dagen i karantän i Spanien. Och idag är en sån här jobbig, typisk måndag när det är en massa tekniskt strul och det är informationsstrul och allting blir försenat för att presskonferenser som annonserats startar 2 timmar senare etc. etc. Hur har er dag varit? Så här är det i alla fall i Spanien. Idag var det väldigt mycket nyheter som vi visste om redan i förväg. För att idag gick många områden i Spanien in i fas 2. Det vill säga att de trappade ner ytterligare på restriktionerna. Bland annat större delen av Andalusien utom just Malaga-provinsen där jag befinner mig, liksom Granada. Och Madrid och Barcelona fick äntligen gå in i fas 1. Det fanns stora bekymmer för hur det här skulle fungera om folk skulle dra ut i stora horder ut på gator och torg. Det ser ut som det har varit relativt lugnt och sansat och det är faktiskt en positiv nyhet. Men så har det kommit andra nyheter som inte var väntade och det var bland annat att den här karantänen som har varit så omdiskuterad för personer som reser in i Spanien, 2 veckors karantän, den kommer att upphöra 1 juli. Det vill säga att den kommer bara bestå i ungefär 6 veckor. Det här har varit en av regeringens mest impopulära åtgärder och den kommer också att bli kortvarig. Den har varit föremål för ganska stor kontrovers. Som ni kanske vet så var ju de första som anlände till Malaga och utsattes för den här karantänen. Det var ju skandinaver som kom med 2 stycken SAS-flyg. Och nu har det varit kontrovers därför att det går rykten om att några av de som anlände med de här med ett flyg i helgen ska ha setts ute och festat i Fuengirola. Det ska vara fråga om ungdomar som firar studenten eller något sådant. Och de borde alltså befinna sig hemma i karantän, men de har sett stela bilder på sig när de är ute och festar på sociala nätverk, vilket har lett till ett ramaskri inom vissa kretsar. Men låt oss inrikta oss på någonting väldigt positivt. Här har ni en siffra att bita i. 0. Vadå 0? Jo, det här är antalet, inte dödsfall i Malaga-provinsen, även om den också var 0. Men det är ju faktiskt antalet nya smittfall också i Malaga-provinsen. Det senaste dygnet så har vi inte haft någon rapportering om varken dödsfall eller smittfall. Paradoxalt nog så presenteras den här siffran just den dagen när Malaga-provinsen hoppades att få gå in i fas 2, men alltså får förbli i fas 1 åtminstone en vecka till. Men tendensen är oerhört positiv. Och när man ser den här siffran 0 så tänker man, det kan ju inte bli bättre. Eller kan det det? Här har ni en negativ siffra på hela 1918. Vad är det för någonting? Jo, det är antalet avlidna som har skrivits ned på riksnivå i Spanien. Väldigt överraskande idag. Det skulle alltså vara 1918 fall färre från en dag till en annan. Och det här tillskrivs att det har funnits bland annat olika dubbletter. Det är avlidna som har registrerats mer än en gång. Det har även varit personer som har registrerats som avlidna i covid-19 när det sedan visat sig att de inte var smittade etc. Och det här leder ju till ännu mer förbryllning. Det är ju för sig en positiv nyhet att antalet dödsfall inte är så stort som man tidigare har sagt. Men det leder å andra sidan till att det blir ännu mer svårförståeligt och ännu svårare att hänga med i rapporteringen om covid-situationen i Spanien. Gillar ni såna här konspirationsteorier? Titta noggrant på den här siffran. Väcker den någon association för er? Om man ser den som ett årtal, 1918. Vad inträffade 1918? Jo, spanska sjukan. Det kan ju inte vara en tillfällighet, eller? 1918 var året när spanska sjukan slog till och tiotusentals, för att säga hundratusentals människor faktiskt dog i en väldigt liknande epidemi. Det var förresten ganska illa benämnd spanska sjukan, för att det var inte alls så att den startade i Spanien. Jag vet inte om ni känner till den här anekdoten. Men det var ju alltså så att Europa befann sig under första världskriget vid tidpunkten. Och alla länder i Europa, eller en majoritet av dem,
De hade en väldigt sträng censur på grund av krigssituationen, vilket inte Spanien hade. Så medan man i Spanien rapporterade om alla sjukdomsfallen och alla avlidna, så gjorde man inte det i andra länder, och därför blev Spanien stämplat som det landet varifrån smittan spreds. Men så var det nu inte. Men här hade vi alltså en ganska stor tillfällighet, eller om det nu inte var det. Men siffran som antalet döda har skrivits ned med är alltså exakt samma som årtalet. Och här har vi alltså Fernando Simón, smittskyddsläkaren, som rapporterar varje dag. Nu har han faktiskt börjat få lediga helger. Han har fått någonting som inte jag har i alla fall, men nu får han vila sig lite grann på helgerna. Så idag måndag var intresset särskilt stort. Han har varit borta de två senaste dagarna, plus då den här nedskrivningen av siffrorna. Och då försökte han i möjligaste mån att förklara anledningen till det här. Och det betyder ju också att den här grafen som jag visade igår, som jag visat några gånger, den stämmer alltså inte. Utan någonstans här i de här kurvorna så ska man alltså dra bort nästan 2000 fall. Så är det när man försöker hänga med och informera om vad som händer i coronakrisens Spanien. Ni har väl inte missat jätteskandalen förresten i fotbollssvängar här. Den har ju varit så stor så att den till och med återgivits i Sverige. Det här är ett utdrag ifrån Aftonbladet i morse. Avslöjad av frun. Svikit allihopa. Och så är det en bild bland annat på Ever Banega, den argentinske spelaren i fotbollslaget Sevilla. Och vad är nu denna jätteskandal? Jo, det var alltså så att i helgen så träffades fyra stycken spelare från fotbollslaget tillsammans med fruar och några vänner. De samlades och åt lunch tillsammans. Och av de bilder som publicerades på sociala nätverk och som sedan snabbt raderades, så framgår att de var inte mindre än 12 personer. Och nu är det så att under fas 1 så får man endast samlas 10 personer. Detta är alltså en skandal som har skakat hela fotbollsspanien i grunderna. Och det är också ganska paradoxalt att om de bara hade väntat 2 dagar med att hålla den här festen, så hade det inte varit någon skandal alls. För att Sevilla gick in idag i fas 2, och då får man faktiskt samlas 15 personer. Men det har ju ändå inte undvikit att man har kunnat utnyttja det här till att göra en jättegrej utav det. Vi ska väl ta några läsarfrågor idag också. Här frågar Kerstin: får jag som bor i Fuengirola åka till Garden Center som ligger i Mijas kommun? Ja, Kerstin, då är det så här. Du får åka fritt inom din provins från Fuengirola till Mijas till exempel och uträtta ärenden. Men just när det gäller bland annat Garden Centers, liksom bilhandlare till exempel, så måste detta ske medels tidsbokning faktiskt. Så vill du åka och handla krukor eller dekorationsväxter, så måste du ha en förbokad tid innan du gör det. Men när du väl har fått det, då är det inga problem att du åker till ett Garden Center. Och sen så frågar Mats, eller han berättar först, att på min nästintill dagliga powerwalk-runda passerade jag Aznars hus i Guadalmina Baja. Jag har inte sett någon polisbil utanför på lång tid. Skulle tro att detta betyder att han varit bortrest ett tag och nu återvänt. Som jag förstår vad som nu gäller så kan han inte resa utanför Malaga-regionen. Han kom ner hit en dag eller två innan lockdown slog till i mitten på mars. Vet du något om vad han gjort mellan mars och maj? Ja du Mats, först och främst, Malaga är ingen region, det är en provins. Rätt ska vara rätt. När det gäller Aznar, den tidigare regeringschefen, så var det ju ganska uppmärksammat att han dök upp med sin hustru, tidigare borgmästaren i Madrid, Ana Botella, precis några dagar före larmsituationen, när det var extra mycket debatt om de här madridborna som flydde från lockdown i huvudstaden. Jag vet inte var Aznar befinner sig fysiskt just nu. Han har framträtt vid ett flertal tillfällen på såna här Zoom-intervjuer och saker där han har gjort uttalanden om aktuella händelser i Spanien. Men utav dem så kan man inte fastställa exakt var han befinner sig. Men däremot så är det så att även om man inte får resa mellan olika provinser i Spanien just nu, så får man som undantag så får man alltså återvända till sin fasta bostad.
var man än befinner sig. Så om Aznar nu skulle ha bestämt sig för att åka tillbaka till Madrid där han är fastboende, så finns det ingenting som förhindrar detta. Fun fact, det här fotografiet på Aznar, det tog faktiskt jag 2002 i samband med en middag som arrangerades i kongresspalatset i Marbella, där Aznar var på plats när han var sittande regeringschef. Och en anekdot i sammanhanget var att flera år senare så satt jag en dag och såg på en dokumentär på spansk riks-tv om den stora korruptionsskandalen i Marbella, Malaya-skandalen. Och då hade de som såna här utfyllningsbilder, så hade de bilder just på när Aznar var på besök och åt den här middagen. Och då dök jag upp plötsligt i bild där. Så att det var, när det var ett skandalreportage om korruptionen i Marbella, då var jag med på bild där också. Så kan det ju gå. Det var vad jag hade att bjuda på idag. Imorgon är det inte måndag, hoppas jag. Jag hoppas tisdagen kommer med mindre strul och mera positiv anda. Ta väl hand om varandra tills dess. Stay safe.